Hej hörni och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi testa det dyraste sminket i hela min kollektion. Det betyder att jag har försökt att plocka ut de absolut dyraste produkterna i varje kategori. Och vi ska köra. Om ni undrar vad jag har på mitt ansikte, ni vet inte vad jag la dem. Så satte jag bara på ett ögonmask under mina ögon. Det här är från Dr. Ciracle, jag vet inte hur man säger det. Det är deras Reduce Hydrogel Eye Mask. Det är mina favoriter just nu. Jag älskar dem så här på förmiddagen. Jag tänker att vi kör igång. Det dyraste jag har i min kollektion i bryn, det är det här. Det här är Benefits Brow Sinks Pro Palette. Och jag har den här i medium deep. 4 stycken skuggor, 3 stycken vax. Och jag har tappat penslarna, eller jag slängde ut penslarna för att jag plockade i ordning det här. Jag brukar börja i alla fall med att ta lite vax. Jag har en sån här i min makeup artist kit för övrigt. När jag sminkar andra människor, det är inte samma paletta som jag har samma uppställning. Och de här vaxen är så bra. Jag brukar bara börja med att alltså jag fixar inte mina bryn så jättemycket nu för tiden, men jag vill ändå borsta upp dem lite grann. Och jag tar bara super lite vax liksom på den här lilla spolin och borstar upp dem lite. Och sen så kommer jag att fästa det här, eller vad man ska säga, med lite skugga. Och det här tycker jag är väldigt effektivt. Så när jag har satt fast det där, det behöver inte vara mer pilligt än så. Jag vill att det ska stå upp lite mer, kanske, här i framkant. Men det brukar bli bra när det är färdigt. Så tar jag brukar använda den här tredje mörkaste skuggan här. Och lägger framförallt här i min arch. Så saknar jag lite volym. Och så är det lite ojämn på ovansidan. Det är också lite nu för att jag inte har plockat och färgat och fixat mina bryn liksom på väldigt, väldigt länge. Jag väntade ju nu då tills jag skulle fixa mitt hår, men så har jag inte kunnat gå till min frisör. Gud, jag tjatar om det här i varje video. Men min frisör kommer inte tillbaka då. Eftersom hon är i riskgrupp så länge det är pandemi och så ska hon ha barn och sådär då. So she's not coming, så jag har inte bestämt mig hur jag ska göra. Så därför har jag inte gjort någonting med brynen heller. Tanken var ju att jag skulle bli ljushårig, eller ljushårigare. Och då vill jag inte förmörka mina brynor mer, men nu får jag nog ta och fixa dem ändå. Jag får väl fylla i min utväxt också innan jag bestämmer mig vad jag ska göra med mitt hår. Men jag gillar i alla fall den här produkten jättemycket. Jag tycker att den är väldigt enkel att jobba med och väldigt effektiv. Perfekt i typ ett makeup artist kit eller så. Finns ju givetvis i flera färger, men jag tycker att medium deep är bra. För att istället vill jag göra en ljusare bryn än den där, eller mörkare än den. Och jag har också några pennor också som jag brukar komplettera med. It doesn't matter, but I will. Jag kommer också använda den ögonskuggsbasen som jag alltid använder. Det här är P. Louise Eyeshadow Base. Det är ju alltså en färgad ögonskuggsbas som jag mer eller mindre alltid använder. Så jag applicerar den och sen går vi vidare till den extremt dyra ögonskuggan. Och den dyraste paletten som jag äger, det är nog den här. Det här är Pat McGrath Mothership. Jag tror att det är nummer 5. Ja. Mothership number 5. Och jag har ju gjort en video där jag testar den här. Och det kommer mer content med Pat McGrath produkter. Så don't you worry. Men jag är så himla taggad i alla fall. Det här är en så himla fin palett och jag vill gärna dela med mig av mer lux. Jag tänkte göra någonting relativt simpelt idag. Vi ska se om jag har en pensel av något bra slag. Jag har en liten look i mina tankar. Jag tar en sån här. Det här är Buff och Blendy från Hicka. Och jag kommer att ta den här först, som är en ljus champagne, och lägga, nu ska vi se här, jag måste bara blända ut ögonskuggsbasen. Jag kommer lägga den här egentligen på hela locket, för jag ska sen göra en sotad liner, tänker jag. Men jag vill ha liksom något lite skimrigt på locket. Så jag trycker fast det. Oh, den här är så fin. Den är ganska gul för att vara, den är en väldigt ljus guld, eller en väldigt gul champagne, oavsett hur du vill beskriva den. Men jag bara trycker fast lite här på locket för att sätta min ögonskuggsbas och ge en fin bas helt enkelt till den här sotade linen. Jag tror att den här tillsammans, jag ska kombinera med ett skimmer till, kommer att ge ett jättebra, vad ska man säga då? Ja, en jättefin sheen på mina lock. Så packer i pack. Behöver inte vara superbländat, jag tar en helt ren pensel också. Det här är en Morphe M573 som jag bara mjukar upp med. Jag kan ta lite till utav skuggan så att det finns hela vägen på locket och bländar uppåt. Så fin, så fin. Sen tror jag att jag tar den här som är en utav duochromarna. Den har mer av ett ja, men lite mer textur i sig, och jag bara trycker fast lite här på locket. Kolla.
Dream. Den här är så fin. Jag har faktiskt ingenting i min kollektion som de här Pat McGrath-skuggorna. Alltså jag har verkligen inte det. Jag vet att det är sjukt mycket pengar. Det kommer alltid den här videon vara såklart. Men det är så... De är så himla fina. Alltså verkligen så himla fina. I love it! Jag skulle typ kunna släppa på ett par fransar på det här. Och vara klar. Men det ska vi ju givetvis inte göra. Utan vi ska ha en liten sotad liner till det. Jag har en snedskuren pensel. Och så tar jag då den mörkaste bruna här. Slår av lite grann. Och sen så kommer jag, vet du vad, jag behöver inte slå och komma på. Jag ska ha ganska påpackat. Jag kommer följa den här som en eyeliner här nu. Längs min ögonform. Jag kommer också göra lite så här, vad ska man säga, lite cut eye och förlänga inner cornet. Men jag kommer göra det när jag har lagt min bas, eftersom jag säkert kommer lägga concealer hela vägen in. Det här behöver inte vara perfekt, kan jag säga, för att jag ska ju sota den här. Men det är ju klart att det är bra om du placerar den ungefär vart du vill ha den, så att du slipper kämpa lika hårt när det är dags att blända. Så jag liksom slappar på den här lite så där. Det behöver inte vara så noga. Jag är mer noga med själva flicken, själva formen på den. If you know what I mean. När jag har lagt den ungefärliga formen, då går jag bara in med jag vet inte vad heter den här, Blender Wide. Det är alltså lite mer hårt packad pensel, men som ändå har lite give. Och sen börjar jag bara svepa. Jag ska då blända ut den här med den ljusare bruna. Men jag vill liksom börja diffusa den här redan från start. Under till på själva vingen kan vi dra bort. Jag ska ändå ta bort överflöd sen när jag tar bort den här, de här ögonmaskerna. Men jag sotar helt enkelt till det. Och jag tar lite brunt hela tiden. Så att det inte blir för ljust. Soft Definer ifrån Hiccup och den ljusare bruna i den här. Alla de här har givetvis namn, men no, ain't nobody gonna have time for that. Slår av den lite grann och börjar mjuka upp den ljusare upp till. Nu då så är det viktigt att man inte går för långt upp. Alltså du kan ju göra en full sotning givetvis. Men jag vill ju bara att det här ska synas. Alltså jag vill att det ska vara en eyeliner liksom. Men jag har också lite hängande lock. Så jag, alltså de är rätt slappa. Så att jag vill att de ska synas hela tiden. Så därför drar jag ändå upp den ganska långt. Har ni ett mer tydligt ögonlock så kan ni dra ner den längre ner. Och som sagt, det gör ingenting att det ser lite klumpigt ut i ytterkant, för att det kommer att dra till sig. Hänger ni med på tekniken bakom där? Ni får gärna lämna en kommentar här nere om ni tycker att jag ska ha mer råd, mindre råd, vill jag att det ska gå fortare. Berätta för mig hur ni vill att de här ögonsminkningarna ska gå till, hörni. Har ni testat de här Pat McGrath-skuggorna förresten? Det borde ni göra. Satan, vad fina. Pat McGrath kommer ju här nu i Sverige, till Sverige på Sephora i april. Och det är därför jag har köpt hem de här grejerna ifrån. Jag har köpt ett helt full face med Pat McGrath från deras hemsida, som jag tänkte att vi skulle testa till dess. Så det kommer när jag har ett datum exakt när de lanseras. Innan jag sotar helt klart så tar jag först bort mina små masker. Som har glidit ner lite här på kinden nu. Oh, de är så äckliga att ta av. Jag älskar verkligen en bra ögonskuggs... Eller en... Jag älskar verkligen en bra mask. Sen tar jag en sån här wipe. Och går då bara, inte precis där masken har legat. För jag vill inte ta bort allt serum. För det kan få sjunka in lite till. Men jag sveper bort överflöd. Ser ni? Så att det blir en skarp kant. Och jag är försiktig att ta lite taget. Nu är den mörkaste väldigt mörk. Så att jag tror att jag hade kunnat lägga till lite mörkt om jag drar upp för långt. Men passa er bara så att ni inte skär av för långt upp. För att då... så blir de inte jämna liksom. Sen då när jag har svept bort det där färdigt, då bländar jag färdigt det sotandet. Och där är ju det viktiga då, givetvis, att det är likadant på båda sidorna mest. Det är egentligen det enda viktiga. Typ vingens vinkel och sådär är faktiskt inte så viktig när det kommer till en sotning så här. Det viktigaste är ju bara att de är ungefär lika mycket sotade. Om det blir lite för mörkt på den ena, då tar du bara lite grann utav det här skimret. Och trycker över. Det hjälper också till att sota. Det är därför jag lägger skimret under. Och sen har ni en sotad eyeliner. I love it. Jag sätter på mig ett par fransar. Jag kommer att använda... Jag tog fram två
två olika par. Jag har ett helt nya ifrån Duff Lashes Trophy Wife. Men jag har också 90s Kid ifrån Felicia Avklevs. Båda kostar lika mycket. Duff Lashes var de dyraste lösögonfransarna som jag har i min kollektion, tror jag. De är värd varenda krona. Jag tycker jättemycket om Duff Lashes fransar. Men jag tror faktiskt att jag tar Felicia Avklevs varianter för att det blir fint med det här utsotade. För de är lite bredare i kanten. Så jag applicerar dem och sen så får ni se hur det ser ut. Och vi fortsätter med The Base. Jag tycker så mycket om de här fransarna ifrån Felicia Avklevs. Alltså de är så himla bra. Nu ska vi se här då. It is what it is. Nu ska vi fortsätta med basen. Och det första är solskydd slash primer. Det här är alltså Giorgio Armani. Nu ska vi se, jag ska torka av den lite för den är lite skitig. Det här är deras dyraste primer. Och det är den som jag brukar använda. Jag har gått igenom faktiskt två sådana här tidigare. Det här är Giorgio Armanis Maestro UV Skin Defense Primer. Det här är deras solskydd och primer i ett. Det är ett kladdigt solskydd. Men inte tungt. Och I love this one. Men det är pissdyrt. Jag har givetvis inte alltid betalat fullpris liksom. Det man får tänka på när det kommer till såna här produkter som har solskydd i sig, det är ju givetvis att när man använder solskydd, vilket man ska göra varje dag, så ska man använda tillräckligt mycket för att man ska få fullt skydd. Och det gör man i regel inte med primer, foundation, etc. Jag har redan tagit på mig lite solskydd för att fuska, för att inte jag ska missa. Men det här är en så trevlig primer. Den är jättelätt som ni ser. Den lämnar ingen typ av vitt cast. Den luktar gott. Jag vet att inte alla gillar parfym i hudvårdsprodukter och smink och så. But I do. I alla fall ofta. Och den här är så återfuktande. Och så... Ja, den är så nice. Jag älskar den här. Som sagt, den är värd varenda krona tycker jag. Jag förstår att inte alla tycker det, att alla inte har den plånboken etc. But I love this. Jag har definitivt inte plånboken för det här egentligen. But I love it. I really do. Så det här blir som ett litet extra solskydd för mig. Jag har som sagt redan tagit på solskydd, men den är super nice. Även som primer verkligen. Så det här är den dyraste primern jag äger. I love it. Jag ska faktiskt låta den här sjunka in lite grann. Eftersom det är solskydd så tycker jag att den lätt kan lägga sig uppe på huden lite grann. Så man låter den sjunka in lite. Men den är supertrevlig. Jag tror att den har kostat typ 800 spänn. Som sagt, jag betalar aldrig det. Vänta på rabattkoder och sånt där. Men så jävla bra. Så vansinnigt bra. Och man får en schysst lyster. Utan att vara flottig eller oljig. Bara sjukt fin lyster. I really like it. Och solskydd, alltid bra. Vroom vroom, min absolut dyraste foundation är det här. Det här är By Terry's Terribly Densilis Foundation. Och det här är en serum foundation som luktar sjukt mycket parfym. Och det här är tyvärr den typen av parfym då som jag inte tycker om. Och det är en av anledningarna till varför jag inte använder den här speciellt ofta. Den är fin, ni ska själva få se den nu alldeles strax. Det är en semi-matt finish, alltså den är... inte matt men den är inte heller glansig. Och den kommer vara lite mer lystring med en sån här typ av bas. Jag har använt de här två produkterna faktiskt ihop förut. Jag gillar verkligen den här. Oj, jag kommer på att det alltid är en sån här. Jag gillar den här. Jag gillar den faktiskt väldigt mycket. Men alltså, doften är som en rosparfymflaska. Jag tror att jag tar ut lite på handen faktiskt. Jag har den här i färgen Cream Ivory. Och ja, Den är superfin, ni kommer få se den. Men alltså doften. Alla By Terry's, det här är mitt största problem med By Terry. För att de har ganska mycket som jag tycker väldigt bra om. Men alltså, deras parfymsättning är ju helt galen. Jag förstår inte hur de tänker. Jag tar min svamp och blandar ut den. Alltså den är verkligen så fin. Speciellt som sagt på en sån här fin och lyster. Men jag har fått typ... Jag får typ andas lite vid sidan om. Den är kanske lite ljus på mig nu. Eller så var det bara för att jag var röd. För att jag har exfolierat och sådär innan. Då är jag alltid lite mer röd. Men alltså finishen är verkligen to die for. Och det är ju synd att den är så parfymerad. Det är som att någon har öppnat en rosvattenflaska. Och droppat det hela jävla... foundationen. Sen tycker jag också att jag tycker att det är konstigt att de kallar det serum foundation. För det första så är den ganska tjock i konsistensen. Den är också helt matt och den har ganska hög täckning. Alla de här sakerna skriker ju inte serum foundation för mig.
Alltså jag kan inte svara på, jag har inte läst någon press, du vet, så här grej och vad de har tänkt och sådär, du vet, med hur man ska applicera den och på vilket sätt och sådär. Men den är ju, för mig är inte det här en typisk serum foundation. För mig är det en rinnande produkt, kanske lätt till kanske medium täckande etc. Men whatever, den är jättefin. Alltså verkligen jättefin. Speciellt med den här speciellt med den här primern under. Synd bara att den doftar som en parfymfabrik. Alltså det är, jag överdriver inte, alltså det är det sjukaste. Jag har aldrig varit med om en mer parfymerad produkt i hela mitt liv. Om någon har doftat på Huda Beautys gamla foundation och tyckte att den luktar mycket, då spelar By Terry ett annat spel alltså. Shit shit. Ni ska få se hur min hud ser ut nära, men jag ska lägga på concealer först. Och det är min dyraste concealer, vad jag tror. Jag har jädrins många concealer, men jag tror att det här är den dyraste jag har. Och det är Giorgio Armani's Power Fabric Concealer i färg nummer 02. Och den här är väldigt hög täckning, så jag behöver absolut inte mycket. Hela Power Fabric serien är extremt fulltäckande. Så jag tar svampen. Den här är lite mörk för den här foundationen, men det gör ingenting, det kommer att blända ihop fint. Många använder alldeles för ljus concealer under ögonen, och ärligt talat använder jag hellre typ en lite för mörk än en lite för ljus när det kommer till täckning alltså. Sen har jag fått en, jag vet inte om ni ser den på kameran, men här precis så tror jag att det är ett, alltså jag vaknade med den i morse. Jag tror att det är ett blodkärl som har brustit. Vet du vad? Jag ska låta den sitta lite grann så att den får lite högre täckning. Det är ett bra tips med concealer och så. Om ni ska täcka någonting, låt concealer och så sitta lite på huden. Då hinner den torka till lite grann. Och du får högre täckning. Smart va? Och sen så bländar jag inte med svampen, utan jag bländar med fingret bara. Så har vi snart täckt den. Så här ser alltså min bas ut utan någon som helst puder på. Den här foundationen är som sagt ganska semi-matt. Jag vet också att den torkar ner en hel del, så jag kommer inte sätta den jättemycket. Jag har givetvis ett puder under mina ögon etc. Men jag kommer inte få en jättenedsatt känsla. But I really like it. Alltså den är jättefin hela basen. Verkligen. Så I like it. What do you think? Har ni testat något ifrån i basväg, både från Giorgio Armani och By Terry? Det är bland de dyraste märkena jag har i min kollektion. Säg gärna vad ni tycker, jag skulle testa lite fler baser ifrån dem. Det dyraste pudret som jag har, och jag har den tyvärr bara i resestorlek, men jag säger alltså att den dyraste produkten jag har i singelformat som i fullstorlek är Hourglass puder. Så den tänkte att vi skulle göra. Det här är alltså Hourglass Veil Translucent Setting Powder. Jag tycker det här är ett jättetrevligt puder, men jag vet inte om jag tycker att det är så trevligt att jag vill köpa fullstorleken. Alltså det är ett väldigt, ja men det är ett bra puder liksom, men jag vet inte. It's not my absolute favorite. Jag tar en puff. Jag tar det som är i locket här. Jobbar in det lite i puffen så att det inte blir alldeles för mycket produkt. Se till att det sätter sig ordentligt så att det håller hela dagen. Jag ska ju som sagt jobba allt sånt där sen. Jag tänkte att ni skulle få en liten check-in idag om ni vill. För att se om dyrt smink. Ni kan ju inte svara på det om ni vill. Ni kommer att få en check-in. För att ni ska få se hur fint också dyrt smink håller hela dagen. Någonting som generellt är väldigt vanligt tycker jag är dyrt smink. Och som vi redan har pratat om. Det är som sagt det dyra. Alltså det, prislappen givetvis. Och doften. Det är väldigt ofta tycker jag som så här lyxiga produkter. Dior, Gucci, Chanel, whatevs. Att de är väldigt parfymerade. Jag sätter egentligen bara här under ögonen. Och sen kommer jag ta jättelite till. Det är knappt någon produkt. Precis här på näsan, och det är för att jag kommer nog ha munskydd där sen, för att jag ska till min arbetsplats lite senare. Men jag tycker jättemycket om det här pudret, jag tycker att det är ett bra puder. Jag vet bara inte om jag tycker att det är så bra att jag vill använda det, eller att jag vill betala de pengarna för att använda det varje dag, förstår ni? Jag tar min lilla svamp här bara, fuktar ner det lite. Någon dyr mascara har jag inte, så det använder jag ingen. Det här är Maybelline Sky High. Jag tycker om den jättemycket. Älskar borsten. Tycker att den håller bra under hela dagen. 100% skulle jag kunna tänka mig att köpa igen.
Vi ska vidare till solpuder och det dyraste solpudret jag har är en sån här liten sammetspouch. Och det här är inget mindre än Tom Ford. Alltså det här måste vara den dyraste bronsen som jag har. Jag högg den bara utan att ens tänka. Först tänkte jag min coconut brons ifrån Marc Jacobs som är så vansinnigt bra. Men sen tror jag nog, det kliar något här. Jag tror nog faktiskt att det här är den dyraste jag har. En av mina favoritpenslar just nu, det här är Hiccups Angle Powder. Den här grejen med den här bronsen är, jag tycker om den, men man får verkligen, gud det är något här på min näsa, man får verkligen gräva ner i den för att få produkt liksom. Alltså det är en bakad produkt så att den inte är super pigmenterad, men det är ju någonting bra. Jag pratar om det som att det är någonting negativt, men det är det verkligen inte, utan det är en bra grej. Jag tror att väldigt många har problem med solpuder etc. just av den anledningen att gud, nu kom jag på att jag skulle kontora och det brukar jag göra innan, men det gör ingenting. Men att det blir liksom för mycket solpuder för fort liksom. Och det här är så fint. Nu vet jag, har använt den här så mycket så nu behöver inte jag bygga upp den på samma sätt. Jag vet hur mycket jag förväntas att få, men it's really nice. Jag har den, den finns i flera färger. Jag har den för övrigt i färgen 02 Terra. Och den är superfin, men återigen, hade jag betalat den 1000 lappen typ som den kostar igen, det vet jag inte om jag hade gjort faktiskt. Kanske. Men kanske antagligen inte. Däremot det här skulle jag betala varje krona för. Det här är contour powder som jag tänker använda. Det här är Kevin Aucoin's, nu ska vi se här, The Sculpting Powder. Och jag har den i light. Och det här är alltså då inte en bronzer utan ett contour powder. Och den här kommer jag contoura mina cheeks lite med. Jag är inte världens contournörd längre. Speciellt inte i min everyday. Mer om jag ska göra någonting väldigt speciellt. Jag brukar använda en sån här liten fluffig pensel. Det är om jag ska fotas mycket. Till exempel senast jag vet att jag kontorade med mycket, det var när jag skulle fotas för lanseringen av min palett. Då kontorade jag lite för att jag inte skulle försvinna på bild liksom. Men jag i alla fall lägger lite här på kinderna in i solpudret. Och vanligtvis hade jag gjort det här först då. Men jag lägger där, och sen så tycker jag alltid, det är det viktigaste stället nästan, och det är näsan. Och det är inte för att det ska vara någon sån här super snatch contour bla bla, utan det är för att näsan inte ska försvinna. Nu har jag en väldigt stor näsa, så oddsen att den skulle försvinna är inte så stor, men många blir väldigt platta. Man har väldigt mycket så här highlighter, bronzer etc, men man glömmer bort näsan i mitten. Och sen tycker jag också om att ta jättelite här precis under läppen. Och det är typ där jag brukar kontra nu för tiden. Förut brukade jag också lägga lite här. Liksom precis under hakan. Men alltså, I don't care if I look fat. Because I am. Men det här är, om du söker ett kontorpuder och vill ha the creme de la creme, då tycker jag på riktigt, handen på hjärtat, att det finns inget bättre än Kevin Aucoin's. It is what it is. It is the best and I have so much shape. Nu har jag bytt batteriet som jag sitter lite annorlunda. Mitt dyraste blush i min kollektion, nu har jag en resstorlek och en i en palett, men jag kommer visa båda. Det är Hourglass, det här är Luminous Flush och sen har jag den trio med dem. Och jag tänker bara att vi ska använda rouget då. Och jag tänker ta det som passar bäst, det var därför jag plockade fram båda, att jag har en kallt och ett varmt. Och de här är också jättetrevliga, men det är samma sak här. Skulle jag verkligen betala fullstorleken, den här skulle jag betala för igen för att jag använder alla tre grejerna, men skulle jag betala, jag tar samma pensel som till rå, eller till solpudret, men skulle jag verkligen betala den pengen en gång till för bara ett rås? Ja, resestorleken, ja, absolut. Men det är jävla fint alltså. Det här råset är ett utav mina absoluta favoriter, men det här är så mycket pengar. Och jag vet inte om jag märker tillräckligt stor skillnad på just ett rouge att jag tycker att det är värt den pengskillnaden. Förstår ni vad jag motiverar liksom? Med det sagt, jag älskar ju Hourglass produkter, but it is what it is. Dyraste highlighter i min kollektion tror jag är highlighterpuder ifrån Bobbi Brown. Och den här är så fin. Och vet ni vad? Jag tror typ inte att jag använt den här sedan jag köpte den. Jag köpte den här till en Look Fantastic testa bästsäljare. Jag använde den kanske 2 dagar när det liksom låg här på mitt bord, och sen har jag typ inte använt den mer. Jag tror faktiskt inte det. Och det här är ett så fin highlighter. Alltså kolla bara. Den är mjuk och
effektfull. Det blir liksom inte screaming out loud, men det blir inte heller ingenting, förstår ni? Alltså jag tycker jättemycket om den här och jag blir jättearg på mig själv att jag inte använder den, men jag hinner inte använda allting så himla ofta. Men alltså den här är så fin. Det handlar ju om prioriteringar såklart, men jag älskar den här. Kolla bara min lyster i huden nu. Det här, så bra. Jag har typ testat extremt lite ifrån Bobbi Brown. Det är verkligen ett märke som jag skulle vilja testa mer. Men det blir inte så mycket av, för att jag tror inte att ni skulle tycka att det var så jättekul med Bobbi Brown. Så att det är liksom inte värt att köpa produkter för tusentals kronor till en video. Och ja, it is what it is. Spray ska vi också ha. Den dyraste settingsprayen i min kollektion är Benefits relativt nylanserade The Pore Professional Super Setter. Och den här har jag fått gratis. Den här hade jag nog antagligen inte betalat för själv. Det ska vi se här, men jag älskar den här. Den är verkligen så bra. Den får sminket hålla bättre. Den har en fantastiskt fin mist. Den doftar lite grann, men inget för stark. Jag älskar färgen. Jag älskar allting med den här att göra. Och den sätter allting så himla bra. Sedan har jag en läppprodukt och jag vet inte, jag har så mycket läppprodukter, jag kanske har någonting dyrare, jag vet faktiskt inte. Men jag kommer bara göra något supersimpelt för att jag ska jobba allting. Det här är Lip Glow Color Reviver Balm ifrån Dior. Och det här är alltså deras Dior Addict line. Och det här blir perfekt nu när jag ska åka och jobba. Och den här ser otroligt korallig ut så här, men den blir väldigt rosa på mig. Jag älskar den här. Det blir perfekt idag. Älskar den här. Helt klart det dyraste färgade läppbalsamet jag har. Så jag tycker att jag vinner för det. Och där är allt det dyraste sminket jag har. Jag tänker att ni ska få en liten look reveal. Tänkte säga, här ser ni hur allting ser ut. Men jag tänker att ni får ett wear test idag. Det blir nog inget långt, det blir nog inte så mycket. Jag ska till jobbet om ett tag etc. Men ni får ett check-in och då kommer det säkert ha gått 8-10 timmar kanske, så att ni får se hur det ser ut. But I really like it. Så det hoppas jag att ni också gör. Ja, vänta på en check-in hörni. Hallå eller? Alltså klockan är 9 nu. Och jag satt och pratade i Clubhouse. Ni vet, det är en pratapp, skitsamma. Och sen kom det på helt plötsligt att jag gör ju en check-in idag. Eller ni ska ju givetvis se hur det är. Nu har jag haft det sminket på mig alldeles för länge. Jag har inte tänkt på för, jag har haft munskydd etc. Det ser väldigt bra ut. Jag satt precis och åt. Jag tänkte ursäkta min dåliga andedräkt, men jag kom på att den känner ju inte ni. Men så här ser alltså basen ut och den är väldigt fin. Ögonskuggan ligger perfekt, möjligtvis lite creasad här. Allting sitter på, highlighter, bronzer. Det är inte så länge sedan jag tog ny läppprodukt. För den är så sköna på som ett läppbalsam. Jag älskar det här, jag älskar allt av det här. Ni har hört vad jag tycker under As We Go. Jag hoppas att ni tyckte om konceptet. Vill ni att jag gör en sminke med det billigaste sminket jag har i hela min kollektion, så gör jag gärna det. Tack för att ni tittade. Ha en jättebra dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!